Hejsan svejsan, Sari här. Nu är jag här med en så kallad scrap haul video med stämplar ifrån gummiapan. Här är det kanske någonting extra eftersom det inte finns något paket. Jag får kolla vad det är för något sen. Den här heter ju då 1, eller det här tecknet kan man söka på hos deras hemsida. Jag kommer inte att rabbla upp alla nummer och sånt här, utan ni kan pausa filmen och i så fall söka. Ni ser också priserna på paketet. Så utifrån det kan ni då bestämma er om ni tycker att det är ett bra pris eller inte. Gummiapan heter företaget, där har du adressen. Himla massa roliga stämplar. Jag har beställt en massa här nu för att jag inte skulle göra någonting collage-stämplingsaktigt med stämplar från Gummiapan. Och givetvis så måste jag ju då också sortera in de här. Först och främst sätta på så kallad easy mount på dem. Och se till att de funkar och fästa på antingen sådana här paneler som sådana här easy mount fäster på. Eller om man sätter dem i sådana här stufftainers när vi får tag i nya sådana. All right. Nu har jag pratat utan att prata. Då ska vi se en lev i nuet. 5 kronor. Älskar de här raka fonterna. Och det är himla kul att göra sådana här affirmationstavlor eller liknande med sånt här. Lev i nuet som sagt. Och sen har vi Cooling. En bra font det med. Och sen har vi det här 1-tecknet där va. Sen har jag Carpe Diem. Fånga dagen. Också en härlig handskriven font. A-et ser nästan inte ut som ett A. Men man kan ändå läsa sig till det. Och här har vi 2017. Det är ju det årtalet som är nu. Det var ett ganska litet. Och det var det jag misstänkte utifrån det priset. Så priset är ofta en bra kännetecken på hur stor stämpeln kan vara. Hos gummiapan till exempel. Här har vi något som heter Lycka till. Det minns jag inte att jag har beställt. Men i vilket fall. 15 kronor kostar den. Fin är den. En fin font. Och oftast tror nog att det är överensstämmande storlek på paketet och själva stämpeln som sådan. Det finns ju andra företag som förminskar ner formatet eller själva figuren för att de ska kunna få plats med företagsinformation och så vidare. Här har vi en annan som heter Coffee. 5 kronor kostar den. Då ska vi se, här har vi då Livet är ett äventyr. 10 kronor. Då är den ganska så lång helt plötsligt. Och det är ju det som är rimligt då. Kompis, jag gillar det här lite brötiga. Den kostar 15 kronor. Sen har vi såna här sträckade linjer. Eller vad det kan tänkas, snera linjer. Jag har alltså inte namnen utantill på de här diverse mönsterstämplarna. Det får ni leta upp på nätet. Ni har åtminstone ett nummer. Ni kan utgå från där. Sen har vi då, jag tror att det var en prickig chevron. Eller något liknande. De här kan man ju stämpla i olika färger. Man kan embossstämpla dem med vitt pulver på svart bakgrund och så vidare. Och du kan också stämpla dem i olika färger efter varandra. Och då kan det vara käckt att nyttja en Misti eller en Precision Press eller något liknande. Sådana här stämplingsverktyg som gör att stämpeln som sådan sitter kvar. Du kan istället flytta på pappret steg för steg för steg för att få till den. Här har vi då, jag tror det var tjockt sträckad chevron. Den kostar 15 kronor också. Bra pris på den tycker jag. Och sen har vi en liten då, kanske var mini sträckar chevron eller liknande. Den kostar 5 kronor. Sen har vi då 2 stycken pilar, tänkte jag ta dem och jämför den sen. Här hade jag då siffror och så var det väl kanske en negativ bakgrund eller någonting som den heter. 15 kronor. Jag tycker om siffror, det är kul att jobba med dem. Respekt kan man också ha som ett ord bara här och där när man ska göra sådana här collage-stämplade figurer. Klick, den var liten. Har ni sett så liten och satt va? Klick, den skulle kunna komma som lite större hos mig också. Här var den annan. Låt det finnas rymd i er samvaro, heter väl stämpeln. Sen så kan man väl kolla vad det är för text. Jag vet inte vem som har skrivit detta egentligen. Så det ska bli spännande att leta upp detta någonstans. 25 kronor. En sån här stämpel tänker jag att den har jag bara någonstans här och där. Jag tycker om den för att den är lite oregelbunden i kanterna. Då blir det lätt att liksom nyttja den bara där eller där. Att man kan liksom använda den på olika sidor. Sen hade jag då slitna trianglar, tror jag den här heter. Och den kan man ju tänka sig att man använder åt alla möjliga håll. Så ser den ut. Och den kostar, jag vet inte, det fanns inget pris på den, men kanske var det 30 eller någonting sånt. Sen har vi då en stor anteckningar. Det finns en liten också, fast med en annan font. Den här kostar 20. Sen har jag en kalender, tror jag den här heter. Kostar 30 kronor. Och min tanke med denna är att man kan ha den som den är. Stämplar den rätt upp och ner så kan man ringa in det som är aktuellt.
Eller då om man vill så kan man ju stämpla upp den och sen klippa ut de delarna man vill ha. Det är så pass mycket luft emellan så jag tycker nog att det går att göra det. Och sen så tycker jag om att den här är med sån här skrivmaskinsfont. Här har jag då stjärnbakgrund. Kostar 40 kronor. Det är en ganska stor stämpel. Den kommer fylla ut bakgrunden ganska bra. Och det kan vara ganska snyggt också. Att tänk på att en boss stämplar denna. Och sen kan du då liksom färga in den med distressfärg eller någonting annat. Eller så kan du använda sån här distress stainsplattar och fixa lite med. Här var det också en väldigt liten söt siffergrej. Den kostar 5 kronor. Det var guldiga siffror. Här finns det lite större siffror. Den kostar 20. Som ni ser, siffror är alltid trevligt. Så det är kul att göra grattiskort och sånt här. Sen heter den här kanske sikte eller någonting. Eller så var det då siffror på höjden eller något liknande. Den kostar 10 kronor. Och den var liten. Åh, jösses vad liten den var. Jag trodde den skulle vara större faktiskt. 5 kronor borde väl ha sagt mig ett och annat. Och även den här. Vet du, jag trodde jag hade den där. Jag tänkte att jag har väl... Oj då, det har kommit med 2. Det har de missat. Jag trodde att den här skulle vara större också. Men det var ju himla käckt. För då kan man ju kombinera det med de siffrorna man har. Båda kostar nog 5 kronor styck. Så där har ni skillnaden mellan de två. Nummer 5 eller vad det kan vara. Och här har vi som kallad hashtag. Någon slags grind. Den skulle man kanske kunna skapa ett mönster. Man stämplar dem efter varandra. Det gäller bara att träffa rätt. 5 kronor. Bra storlek på den. Och här har vi den andra anteckningen jag pratade om. En vanlig skrivmaskinsfond. 5 kronor. Och här är 2 små hej. Har jag för mig den här heter. Och det är verkligen 2 små hej. Hej hej. Och här har vi lite datum. Från 2016 till 2025. Också rätt tjej. Den kan du stämpla som den är. Eller så kan du stämpla och klippa ut. Eller så kan du bara färga in en del av stämpeln. Och försöka träffa rätt. För det är kul ändå att ha den tillsammans. För att ju mer jag märker att jag har klippt isär sådana här saker. De har ju en tendens att försvinna. Så ju mindre saken är desto mer försvinner de. Här har vi någon slags krumelur. Eller vad den heter. Och det här är den största. Den finns väl i 2 storlekar till. En mellan och en lite mindre då. Kan vara kul faktiskt att skapa bakgrunden och sånt på de här. Och här har vi då Good Times 10 kronor. Och sen har jag ett alfabet här. Jag gillar sånt här när det nämligen är bara en ram runt bokstaven och att den är tom inuti. På något sätt det är någonting som lockar mig med det här. Och den här tänker jag att den ska behålla så stor som den är. Och så stämplar jag nog den rätt upp och ner och så klipper jag ut bokstäverna så att jag får så kallade brickor. Jag tycker om att göra sådana här på det sättet. Jag har inte hittat den här pilen än. Best of. Och då kan man kanske ha ett årtal här eller någonting. Nailed it. Den kostar 10 kronor. Sen hade jag Carpe Diem en gång till. Jag tror att jag för mig att jag bad dem ta bort det. Men det kanske de missade då. Istället för ett sms. 20 kronor. Och den här vet jag. Jag blir så himla kär i den här. Det är ett härligt ordkollage med kryddor. Kyndel, lavendel, oregano, koriander, dragon. Fina fonter. Jag älskar den här dragonfonten. Jag undrar vad den heter. Jag skulle gärna vilja ha den i min dator. Eller främst kunna skriva själv. Här har vi nog det som jag pratade om innan. Jag tror att den heter sikte eller någonting. Den har inget pris. 25 kronor kostar den. Den ser vi där. Också härligt med siffror som går uppifrån och ner tycker jag. Här är en annan sån här ordbakgrundsstämpel. Health, explore, discover, happiness, serenity. Jättebra grej faktiskt att ha i bakgrunden. Och då kan man tänka sig att man stämplar med riktigt ljus färg. Så att det inte tar över. Eller så väljer du att stämpla det med en ganska så stark färg. Och så skulle du kunna stansa ut siffror. Och då kan det liksom handla om att det här är ditt årslöften. Och så kan du bara sätta de här siffrorna på. Ja, det var en idé i alla fall. Och här heter väl den Instagram eller något Instacamera eller något liknande heter den. 20 spänn, söt kamera som kan man skoja och stämpla här och där. Jag gillar stämplar som är solida, det vill säga de har mycket svärta i sig. Eller då, om jag väljer att stämpla med rött eller blått, då blir det väldigt mycket rött eller blått här. Inte mycket till vitt kvar och det gillar jag. Oj, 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 vad liten den här var då. 20 spänn kostar den. Men den kan ju bli perfekt att ha till sån här mixed media-stämpling. Här har vi linjer eller streck, tror jag kan heta. 20 spänn. Och sen har jag en så kallad vimpel eller en banner kanske den heter. Och jag kallar det väl vimpel med sömmar. För att ibland har de varor som heter lika fast de ser olika ut. Så om man bara ska söka efter ett ord så kan du få fram lite fler. Här var väl en streckad vimpel eller något liknande. 20 spänn. Sen finns det då lite flera ord.
Kan man också tänka sig att man behåller den som den är eller klipper isär dem. Och så stämplar man, och den kostar 30 kronor. Och det är bra ord tycker jag som man kan ha i collagestämpling. Photo kan man ha här då, så kan man liksom rikta den mot ett foto eller någonting. Och man kan till och med ha den åt det hållet, bara för skakens skull. Och sen den här kunde jag inte låta bli. Den här är ju fantastisk. Här är alltså en alfabetsbakgrundsstämpel. Och den är rätt så stor. Min hand ligger på här då. Så att den är himla käck. Och den kan man tänka sig en bossa och allt vad det kan vara. Jag tycker om den och älskar den skrivmaskinsfonten. Och den kostar nog 100 kronor om jag inte minns helt fel. Jo då, längst fram där ser du. Sen kommer jag nästan till slutet här. Och här har jag då något som kostar 40 kronor. Och det var väl ett något slags nätmönster eller rutmönster eller vad det kan vara. Här har jag en jättepil. Den var större än vad jag trodde faktiskt. 40 spänn kostar den. Och det är väl rimligt när den här lilla kostar 15. Så där har man två pilar. Och vad kul! Man skulle kunna göra ett roligt pilbakgrundsalster med olika färger och så. Oj, den här var stor. Den trodde inte jag skulle vara så stor. Det är något streck med bord med cirklar eller prickar eller vad det kunde vara. Någonting sånt. Och det hoppas jag kan använda på ett bra sätt. Sen var det då krammärkt. Som kostar 15 kronor. Jag beställde ju nämligen biljetter till skräppträffen som de har i Trelleborg nu i vår. Och då var brevet som man fick biljetterna i så här. Snyggt skrivet, stämplat och krammärkt. Och så var det en väldigt, väldigt fin font som någon har skrivit med där. Ingen kan vara nere med en ballong. Så där hade vi detta. Gummiapan. Jag har ju ganska mycket av deras stämplar innan också. Och jag tycker att de är lätta att jobba med. Framförallt då på det sättet som jag har velat jobba med så kallad collagestämpling. Och det är kul också att jag blandar dem med andra företagsstämplar. Så det har ni säkert ingen sett mer än göra. Och kanske kommer att fortsätta göra också i framtiden. Jag ber att få tacka så mycket för mig. Och ta gärna en titt på deras hemsida. De har mycket smått och gott där. Hej så länge.